Föreläsningens mål är att kunna beräkna en procentuell förändring när det gamla och det nya värdet är givna. Att kunna hitta vilka värden som man ska använda sig av i en jämförelse utifrån den information som ges i uppgiften. Att kunna göra procentuella jämförelser. Vi har redan tidigare räknat med procentuella förändringar. Och om du känner att du behöver repetera detta så kan du titta på föreläsningen som heter Förändringsfaktor ännu en gång. Det enda som är nytt den här gången vad gäller förändringar är att vi nu istället för att få reda på med hur många procent något förändrats, som vi fick reda på när vi räknade förändringsfaktor, så får vi nu reda på det nya värdet. Och det är vår uppgift att beräkna den procentuella förändringen. Vi kör ett exempel. I en klass går det 30 elever. Efter sommarlovet har klassen ökat till 33 elever. Med hur många procent har antalet elever i klassen ökat? Det finns mer än ett sätt att lösa det här problemet på. Men jag rekommenderar att ni hela tiden konsekvent löser det på det sätt jag visar nu. Tidigare så har vi beräknat andelar genom att ta delen delat på det hela. När vi räknar med förändringar så gör vi egentligen samma sak, men nu handlar det inte längre om en del, utan om en förändring. Och istället för att dela med det hela, så delar vi med värdet som vi hade före förändringen. Det vill säga, precis som formeln jag har skrivit här, har förändringen delat på det gamla värdet. I vårt aktuella fall är förändringen 3, eftersom du har ökat från 30 till 33 elever. Det gamla värdet är antalet elever från början i klassen, alltså 30. Vi får då 3 delat på 30, som blir 0,1. Om vi omvandlar detta till procentform, vilket ju var det som det frågades om i uppgiften, så får vi 10%. Svar. Antalet elever ökade med 10%. Som ni ser har jag skrivit ordet ökade med fet stil. Det har jag gjort för att det är detta ord tillsammans med 10% som beskriver hur klassen förändras. Ökade säger att de blivit fler och 10% säger hur mycket fler. Vi tar ett till exempel för att visa på hur det ser ut vid minskningar istället. I en klass går det 30 elever. Efter sommarlovet har klassen minskat till 27 elever. Med hur många procent minskade antalet elever i klassen? Precis som tidigare tar vi förändringen delat på det gamla värdet. Förändringen är fortfarande 3 eftersom det minskat från 30 till 27. Trots att det handlar om en minskning så kallar vi alltså förändringen för 3 och inte minus 3. Det gamla värdet är som i förra uppgiften 30. Eftersom det förändrades från att vara 30 elever. Vi får alltså ännu en gång 3 delat på 30. Räknar vi ut detta så får vi igen 10%. Svar. Antalet elever minskade med 10%. Förändringen är alltså lika stor som i det tidigare exemplet. Men nu handlar det istället om en minskning. Nu ska vi titta lite på procentuella jämförelser. När vi arbetar med procentuella jämförelser så är det mycket viktigt att vi läser uppgiften noga så att vi ser vad det är som ska jämföras och vad det är vi jämför med. Detta bestämmer nämligen vilka värden vi använder oss av. Vi tar nu 2 exempel där värdena är exakt likadana, men det vi ska jämföra är olika. Detta gör vi för att visa på vikten av att läsa uppgiften noga. I en klass går 30 elever. 12 tjejer och 18 killar. Hur många procent fler är killarna än tjejerna? Som sagt så är det viktigt att vi läser noga. Vi börjar nu med att markera ett par viktiga ord. Jag har här markerat ordet fler. Eftersom detta låter oss veta att det är hur många fler
det är som vi ska jämföra. Jag har också markerat orden än tjejerna. Detta är viktigt eftersom det berättar att det är antalet tjejer som vi ska jämföra med. Vi ska alltså jämföra hur många de är fler med hur många tjejer där är. Även när vi räknar med förändringar så kan vi tänka på vår gamla formel, delen delat på det hela. Men nu har vi ju inte längre någon del eller något hela att jämföra, utan vi får skriva om det som skillnaden delat på det vi jämför med. Om ni pausar och funderar ett tag så ser ni förhoppningsvis likheterna med delen delat på det hela. En skillnad är ju ganska likt en del och vi kan tänka oss kalla det vi jämför med för det hela. I vårt fall är skillnaden hur många fler killarna är, det vill säga skillnaden mellan 12 och 18. Vilket ju blir 6. Det vi jämför med, det är tjejerna, som ju är 12 stycken. Det här ger oss alltså 6 delat på 12, vilket blir 0,5, som är detsamma som 50%. När vi nu svarar så måste vi vara noggranna med att se vad det är vi har räknat ut. Vi fick frågan hur många procent fler är killarna än tjejerna. Alltså måste svaret bli killarna är 50% fler än tjejerna. Nu kör vi en fråga med exakt samma innehåll, men vi formulerar den lite grann. I en klass går 30 elever, 12 tjejer och 18 killar. Hur många procent färre är tjejerna än killarna? Här har jag redan rödmarkerat det viktiga. Och det är att det handlar om hur många färre de är och att det är killarna som vi jämför med. Eftersom det ju står än killarna. Vi ska alltså ta skillnaden delat på det som vi jämför med. Skillnaden är fortfarande 6 eftersom tjejerna är 6 stycken färre än killarna. Alltså skillnaden mellan 12 och 18. Det som vi jämför med i den här uppgiften är killarna som vi ju har rödmarkerat i texten. Alltså får vi 6 delat på 18, vilket ungefär är lika med 0,33, eller i procent 33%. När vi nu skriver svaret tittar vi tillbaka på frågan och hur den är formulerad. Vi ska titta på hur många procent färre tjejerna är än killarna. Svar. Tjejerna är 33% färre än killarna. På matteboken.se hittar ni material om förändringar. Kom också ihåg att stämma av föreläsningens mål.